Ne? Det var en som hade pushat bakom oss. Ja. På något De sätt. lär ju misstänka ganska hårt vart jag är just nu. Så frågan är hur jag tar dem innan de tar mig. Jag går ner här, smyger. Oh. Där är han. Där är han. Där är han. Lagda. Där har du. Kolla direkt in till vänster, han sitter säkert på det hela jävla huset. Nej! Just det. Element of surprise. Wow. Elephant of the wise. English. Vilken English du har. Oj, de flashar också. Den där rundan tog på många sekunder. Element of surprise. Fan vad bra surprise det blev. Det är två till i appa. En är låg. Ser ni mig? Det har varit fyra rundor. Jag har 0-0-0. Ja, jag har varit helt jävla passiv. Ingen, och inte ens en ADR. Ingen damage eller? Det ser ut som jag har just börjat spela. Är det inne B eller? Nära. Nu är de inne B. Okay. Nice. Det var nog ganska värdefullt faktiskt. Aj. Dödsdömd. Min snubbe... Tyst. Tack. Ja, oh, en AV. Let's duel. Det var inte på riktigt. Vad händer, Hilt? Skärp dig. Håller du mig? Jag fattar. Ja. Nej, vadå? Vänster. Bra. Åh, läck. Sista kommer. Aj. Jag är i mitt bakom dem. Oh, ja. Nej, jag vet inte. Jag går B. Uppe B. Vänta, vad sista B? Sista uppe B. Vi har... Då går vi. Det var andra konstiga HS jag gjort den här rundan. Får se om jag kan göra det. Av bomben, Hild och planta. Ligramp, bomb ligramp. Hild? Nej, okej. Han har vi också. Bra, Hild. Va? Kan jag planta? Ja, vi är Hild. Till vänster, på sikte där. Tanke också. En kvar. Wow. Så gillar det bara att planta då. Akta den smoken där. Bakom dig. Akta. Här med. Dörren. Smoke därför alltså. Du har detta. Ja. Det var en perfekt smoke. Sista David, du är en sån legend. Jag har en feberpeak just nu. Det känns väldigt bra. Hejdå. Ja, tro. Hejdå. Och alla smattrar honom i A-zon. Det där var B-zon. Det där var verkligen B-zon. Nej,
Nej! Nej! Spännande val av spel. Jag kan. Vänta. Han är 88. Nu ska båda vara låga. Mm. Sista var sajt. Var. Hörnet! Bra. Dykt. Alltså vad i helvete gör jag gubbar? Tack och hej. Hade inte du labb och skit? Ett, den ska vara inne om 3 minuter. Det är smart kan man sånt här. Man ea upp den, det kan man. Bra det. Det finns en AVP här ifall ni vill ha. Vi går för detta gubbar. Vi går för detta. Ja. Båda är mot lång. Båda är mot lång. Enemy 70 i library. Död. Ja! Du klickar du game. What the hell? Vilken bra Astralis gubbar. Ja. Vad? Ja, what? Oj. Det var ju collateral alltså. Jag håller inte där nu, de kan komma. Jag håller bara boosten. Inna. Nej, inna. En. Nej. Vad på en bomb. Nej, en B fortfarande. Är det bara en som 6? Åh jävlar, vad nära han var. Nej, en amp. Kom här då. Han vill ju så gärna. Går han tillbaka med en kuka? Nej, det gör han inte. Nej. Den sista är B. Bomb ligger. Han kan vara CT, han kan vara CT. Aj! CT. Coolt. Sista. Oj. Jag hör det. Men Grim, nu pushar vi in. Jag lägger en flash i hörnet så kolla inte dit. No boys. Oh my god. Vad många det var där. Det var en. Nej, en till. Bra läck. Bra läck. Alltså de är så ägda. Vad händer? Helvete för mig. Kniva. Fegis. Bra, jävlar. Sista också. Nej, vänta, det är 2K. Båda mot A. Nej, förlåt. Det var mitt fel. Jag håller ramp. Ja. Yeah. I think you can go defuse. Ja, de gör dem. Bra. Nice, good job. En quad denna. Jajamän. Min. Ja, jag går på det. Nej, graveyard och bara. Det är dunder. Det är en sån. Wow, vilken pig. En pigga på en perfekt. Vi får se plywoodskivan där, Spex. Eller Ellie, uppe. Upp där. Ställ dig på toppen av den och sen hoppa ner.
Jag kan visa hur han menar. Jag kan också visa. Det kan ju uppenbarligen inte. AV eller vad tror du? Snyggt. Bra. Oh, respect the dead. Oh, en vikingabegravning. Oh shit, vad hash. Bomb ligger. Du ligger inte specs. Anka. Ja! Oj, det är så jävla grym! Det var... Vad hände då? Alltså... Nej. SMG taggad 92 pushar i ramp. Han dör inte alltså. Hörd. Helt bra. Helt bra site. Hallå, Lukas. Igen. Nej, men det är inte sant! Jävla snyggt alltså. Du är så jävla grym!